Om du har ett syskon, om du har en bror till exempel, två pojkar är ni. Då är ni väl helt likadana. Två bröder är väl alltid likadana, eller hur? Nej, inte alls. Bröder och alla syskon kan vara väldigt olika. Inte bara som de ser ut, utan också som de är. Jesus berättade en berättelse om två bröder som verkligen inte liknade varandra. Berättelsen om den förlorade sonen. Det fanns en pappa, två söner och det verkar inte ha funnits någon mamma. Den äldste sonen var mycket förnuftig och gjorde allting rätt. Han gick och jobbade. Den yngste sonen tänkte bara på att ha roligt. Och så en dag så sa den yngste sonen till sin pappa. Pappa, vet du vad? Jag kan inte riktigt vänta på att du ska bli gammal och dö. Och så ska vi dela arvet. Kan inte jag få hälften redan nu? Jag vill ha hälften redan nu. Pappan han sa, jo, varsågod. Det sa ni. Pappan, han gav honom bara allt han ville ha. Pengar, pengar, sa han. Hurra, pengar! Och då reste den yngste sonen ut i världen med de pengar som han skulle ha fått när pappan en gång dog. Han kunde inte vänta. Ja, då blev vännerna mycket annorlunda. Ut med dig! Du är bara till besvär. Främling, du hör inte hemma här. Och de sparkade ut honom så att han låg på gatan. Och det fanns en man som såg trevlig ut, men han var inte trevlig. Så han tog jobb hos honom för att hoppas att kunna få tjäna lite pengar och någonting att äta. Ja, varsågod, sa mannen. Du är främling. Du ska få det sämsta jobbet. Du kan jobba med svinen. De stinker och det är äckligt ute hos dem, men där kan du få jobba. Okej, sa han då, fast han inte gillade tanken. Och det ser vi honom nu. Det var det värsta jobbet man kunde tänka sig på den tiden, att ta hand om svinen. Det luktade illa och han fick ingen mat. Den där mannen var precis motsatsen till hans egen pappa. Nu upptäckte han hur fint det var där hemma och då började han förstå att han hade gjort mycket, mycket fel. Jag vill inte mer. Jag vill inte jobba mer för dig. Ja, du bestämmer själv vad du vill. Jag har inte bett dig komma här. Du har bett mig om jobb. Du är inte alls så snäll som min pappa. Jag struntar i vem som är din pappa. Om du inte är nöjd så kan du sticka. Ja, det gör jag. Jag sticker nu. Det gjorde han. Han gick hemåt. Oj, oj, oj. Hur skulle det bli nu? Jag tror det finns många pappor som skulle bli arga när han kom tillbaka och hade spilt familjens pengar. Inte gjort något gott för dem. Men den här pappan var annorlunda. För egentligen berättar Jesus om hur Gud är. Den här pappan är nämligen som Gud. Han stod och väntade. Han hade väntat hela tiden och hoppades på att sonen skulle komma hem. Och nu ser han honom komma. Vem kommer där? Det är han. Och han springer ut till sin son som är väldigt, väldigt ledsen. Och sonen säger, pappa, det är fel vad jeg har gjort. Jeg spilte alle familiens penge. Det var ikke rett. Det var en synd mot dig og også mot Gud.
pappan säger, nej, kom nu, sluta nu, vi klarar oss. Nu ska vi ha en fest eftersom du har kommit hem igen. Så det blev en jättestor och fin fest. Men vänta lite, jag skulle berätta om den andra brodern också. Han hade alltid gjort allting rätt. Han spillde inte för pappans pengar, han jobbade hårt, men han levde tråkigt. Han blev arg nu. Han ville inte komma in på festen, här ser vi honom. Pappan sa, kom, din bror, det var liksom han var död och har blivit levande. Kom tillbaka på festen, men han ville inte. Jag har jobbat alltid för dig, hårt för dig. Du har inte gett mig någonting. Jag har inte använt några av dina pengar. Och nu kommer han hem som har spillt dina pengar på värsta sättet. Och så håller du en fest. Amen, snälla. Du kan alltid göra vad du vill. Du kan använda mina pengar. Kom nu. Din bror, han var liksom död. Och nu är han levande igen. Vad hände sen? Det vet vi inte. Jesus slutar berättelsen här. Ja, konstigt. Offi, vad tror du som hände? Blev den äldre brodern, blev han snäll? Blev de kompisar? Ja, du tänker bara på maten. Både sönerna gjorde ju fel. Den yngste son, han spillde pengarna på dumheter. Den äldste son gjorde den andra fel. Han var arg, allt för arg på sin bror. Man måste ju kunna förlåta. Men den som var god helt igenom, det var pappan. Och vad Jesus vill säga är, det gör ingenting om vi ibland är lite dumma. Gud är god. Gud älskar oss ändå. Gud tycker om oss både när vi är si och när vi är så. Därför ska vi försöka också att vara goda mot andra människor. Alla människor är egentligen våra bröder och systrar. Det var det, Ruffi. Gör det det? Ja, det tror jag. Hej då!